Hej, skulle du kunna berätta vad det är för någonting på gång här i växthuset idag? Det är så att vi har bjudit in kulturutövare, kulturpersoner eller de som är intresserade, både kulturföreningar, våra institutioner och alla, för ett samtal, en dialog, vad vi ska fylla våran handlingsplan för kultur. Vi har ju tagit ett program för kultur i fullmäktige i april förra året och nu ska vi fylla den här med verksamhet. Och där har vi ju 5 målområden som man ska diskutera och det är det som försiggår här bakom när man diskuterar vilt. Och vi är så överraskade att det kom så mycket folk, över 100 personer har kommit, så att det märks att kulturen är viktig. Ja, verkligen. Det är lite olika stationer som man diskuterar. Mm. Vad är det för på varje station? Kan du säga något lite kort om? Ja, det är ju så att vi kommer fram till olika målområden i det här program för kultur. Och det kan ju handla om just det här att kulturen ska ju vara en del av hela livet i Västerås. Det kan ju handla om byggnation, det kan handla om ett sätt att leva, att kulturen ska finnas. Det kan vara ett målområde. Och det andra kan ju vara kulturmiljöer som kulturarvsmiljöer som vi har. Och det är bland annat Vallby friluftsmuseum Manushög. Det är ju våra, om man säger, mötesplatser för kulturarvet som vi är väldigt måna om. Det är ett område. Men också ett område det är ju att man ska kunna vara kulturaktörer. Kunna leva och bo och utöva sin kultur här också. Det är några exempel på vad som finns. Den här, det var någon mentometer, kallar man det knapp? Nej, mentometer. Man mäter. Ja. Ja. Är det lite olika ord som folk lägger in? Eller? Ja. Ja, det går ju till så att man laddar upp den här mentometern då. Och så har man ju en frågeställning och här var det vilket tycker man själv är jätteviktigt inom kulturområdet. Och då såg man ju, och de som har konstnärer här, de jublar ju, för konsten blir ju ett stort område. Mm. Så att, och då kan man ju skönja liksom, vad är det man tycker är viktigt utav alla de här personerna som finns i det här rummet? Utav de här 100 så var det ju, ja, närmare 80 som svarade i alla fall. Alla kanske inte hade mobiltelefonen med sig, jag vet inte. Vad roligt. Kommer den fortsätta leva? Eller? Ja, och den här kan man ju spara och den kommer vi ju använda oss utav. Hur viktigt tycker man att det här är? Och sen kommer det 2 frågeställningar till under kvällen. Så vi har någonting med oss sen som vi kan jobba vidare på. Det här har ju varit ett arbete under hela den här mandatperioden för nämnden, för oss politiker. Dels att ta fram hela det här program för kultur, och det tog ju tid. Alltså vi satt ju och vägde ord och alla områden. För vi får ju tänka på att vi som förtroendevalda, vi finns ju faktiskt till för medborgarna. Och vi vill ju ha så brett som möjligt att man känner sig attraherad. Vare sig man är sugen att gå på symfonettan i konserthuset till att delta i en liten ideell förening, kulturförening, så är det ytterst viktigt att vi har bredden. Och vi har en väldigt bred verksamhet. Så att det här mötet är jätteviktigt, för det är inte vi som ska sitta och bestämma vad det ska fyllas med, utan det måste vi göra i dialog med medborgarna. Och alla de här som är aktiva är ju också medborgare i Västerås, det får vi komma ihåg. De finns ju här.